Vi har stött på en sån här sak tidigare och typ dog illa kvickt. Aper alltså demi-humans. Okej, bra. Vissa chans. Allied. Allied. I'm dead. I'm dead. Teddy bear. Eat me. Not alive. Torch. Nu, heal. Bra. Appa! Och gör någonting bara. Okej, jag såg att det var någonting här, så vi lootar den. Så vi tar någonting bara. Så vi blir belönat. Nu springer vi, hoppar vi. Där! Jag dör här nu. No! He got me! Pamsekram. Okej. Vi gör så här, marker. Vi ger oss inte ner hela vägen igen. Vi gör någonting nytt. Vi har liksom knappt uppgraderat någon vapen och det. Visst att vi torskar lite. Vad heter Souls, eller vad man ska säga, runes som det kallas i det här spelet. Bra ändå. Vi ska, okej. Där under. Attans! Det var så nära. Okej, här kommer det garanterat finnas någon lite spännande grej. Säkert en till dungeon av sitt något slag. Jag hoppas den är lite kort. Där sitter apor. Det är demigods. Demi-humans! Ruin fragment. Aha. Jag är för bra på att slåss med häst alltså. Hej på dig. Visst fan lever han. Självklart. Okej. Okay. Kommer du ut här eller? Ooh.
Hittar han ut? Annars kan vi ju småfuska lite här. Om vi... Det var många andra... Ouch! Alltså seriöst, han slog ner väggen för att kunna skjuta pilar på mig. Okej, då rider vi in härifrån då. Dem är Human Queen Staff. Ta bort den där. Crystal Burst. Nice. Tillber ni mig nu? Bäst för er det. Döda det är typ Queen. Artea Leaf. 2x Artea Leaf. Okej. Dem är Human Forest Ruins. Kollar vi uppåt, höjer blicken lite, se om vi hittar någon loot-grej någonstans. Verkar inte vara någon loot någonstans, inte om man ser invändigt i alla fall. Tänkte om det var någonting att klättra på murar för att komma upp någonstans, ser inte ut så. Varför att det låter? Annars hade jag låtit... Ah, nej, det bara varit tyst. Va? Vad är det? Det hade inte hänt någonting mer. Oj, nu lät det som att det var någonting som vaknade till liv. Klubba. Här har vi någonting större. Det där var inte meningen. Inte alls. Aj. Där. Grymt. Kolla. Another dungeon. Vad är klockan? Oh. Aha. Okej. Okay. Why is it over shield? Shield of the guilty. Det var ingen dungeon, det var bara lite mer loot. Ska vi kolla här också? Det här blommorna här. Okej, vi ser att vi ska rida in och ta looten där. Golden runes.
Ser vi någon mer loot någonstans? Nej, då känns det meningslöst att döda dem här. Hej då. Det är en grott där uppe också. Det var här vi ramlade ner. Försökte överleva. Okej, här har vi en riktig grotta. Här är inte bara in och ta en kista liksom. Mourn Tunnel. Mourn Tunnel. Touch of Faith. Tyckte inte det var någonting på vägen ner. Jag tittade lite halvt oförsiktigt. Jag tyckte inte det såg ut så det. Vilken backstab av misstag för dig. Kommer de nu? Oj, vilket brett leende de hade, det har jag aldrig sett förut. Det var så lite smiley, smiley. Nu borde han dö. Iron Cleaver, han vill luta innan han föll ner. Kom igen nu. Ja! Living Stone. Heja Bamse, starkast det var Bamse. Lycklig den som har en sådan vän. Dunder honung, färmots under honung. Äter han för att bli stark förstås. Kommer det en stöttig typ och ger en liten svag nyp så laddar Bamse upp i gömmet under honungen. Beware of beating to a pulp. Oj, får jag knapp? Oh shit. A double KO. Golden rune. Come here. Come here. Sir. Smitting Stones. Alltså, varför jag är lite försiktig med vissa saker om vi kollar här. Så har vi liksom, det är bara det här vapnet jag uppgraderat till plus ett. Så vi potentiellt då, om vi kollar hur mycket Smitting Stones vi har här nu.
Ser vi inte det här någonstans? Här. Har vi 18 upp till plus 3. Sen har de här upp till sub 6. Det saknas vi några för de inte var så många. Men... Renomed Ashes, Ashes, Rinf... Vilket betyder att vi skulle kunna uppgradera det till level 3. Vilket gör att varje level skulle göra ju då bra mycket mer damage. Lilla as. Kista och loot. Det sitter en kille och softar. Det sitter en kille här och softar välden. Och det sitter en kille där och softar välden. Somber Smithing Stones. Large Glint Scrap. Okay. Eller ta det lugnt och försiktigt. Som man gör första gången. Då tar man det lugnt och försiktigt. Går allting bra. Så skulle man dö här. Då skulle man springa igenom en massa. Och då är det ju. Typ. Fucked. Hidden path ahead. Jo tjena. Snacka skit. Hoppas det inte var något till höger. Verkar inte så. Ja, då hoppas vi att det inte blir teleporterade någonstans. Oh. Exalted flesh. Ah. Flesh. Ah, då. No! Det var ju min! Jag ska ju träffa ju! Där! Du bara, det var ingenting för mig grabbar. Jag softar lite. Stanching bulluses? Bulluses? Nu borde vi komma runt där vi började området, fast ner till. Precis, det var där uppe vi kastade ner. Got him! Oj! Så. Ingen puss! Så skön mun de har. Kommer en till där borta. He's dead. Okej, vi kan inte tanka på mer mana. Det var ju så oturligt. Thank you.
Här har vi ett håll att gå. Nästan ändå. Weak forehead, det ser ut som boss. Då kollar vi åt andra håller då. Nej, det var fel. Jag vill ha sköld uppe. Soft cotton. Ah! Weak forehead. Tror vi på det? Nej. Och då vet vi om att då ska vi typ springa. Sen undrar om vi överlever ett dropp ner här. Och sen är det bara springa rakt in. Okej, okay, här har vi boss. Jag ser ingenting. Jag såg att det fanns en väg till att gå åt här. Nej, det var bara lite mer loot. Okej. Ja, då kör vi då. Mano el mano. Bara en. Okej, skönt. Jag var lite för girig. Jag gillar inte det. Ah! You're dead! Yes! Det här gick utmärkt. Okay. Rusted anchor. Under Jolly Roger. Alltid så här vid boss. Verkar inte finnas något annat loot. Det är bara en teleportering tillbaka till början. Yes. Ska vi se. Undrar vilken som är smartast att göra nu. Om jag ska... För det här är en kyrka, då är det en sparplats. Så jag tänkte kanske om jag ska bege mig dit. Jag tyckte att det var någon luftström här va, som man kunde hoppa upp va. Jag kanske var längre ner förresten. Kö för fan. Ja, men jag behöver gå och lägga mig här snart. Jag behöver vara människa imorgon också. För fan. Det är väl det jag känner bara. Ah!
Du har en träd på ryggen. Du ska inte vara farlig. Vad kommer vi här? Ja, vi tittar lite neråt här innan vi rider uppåt då. Det var en blomma här. Ingen dungeon cave-ish, eller? Det ser inte ut som det. Vi har ju dödat sånt där. Det gav ju egentligen inget märkvärdigt. Jag tror inte det finns någonting här. Det känns inte som att det finns någonting här. Okej, vi ska... Jag såg en gubbe här. Och sen trycker vi på den. Okej. Guide key. Det finns alltså en grotta precis här vid trädet. Jag tyckte det såg ut som att det var typ precis här bakom. Bra, då har vi det att göra imorgon. Jag ska bara kolla. Det rör sig, det är en boss där framme. Jag såg den här statyn här. Det brukar vara tecken på att man ska... Och det här är ju summoning. Det där är alltså någon boss. Ah, shit. Vi har en grotta. Vi har en boss. Mark. Frågan om det finns någonting här på andra sidan. Ja, inne... Ja, du kan ju smyga omkring. Inne är jag med på det där, då ska jag uppgradera mina vapen i alla fall. Eller mitt vapen. Ett vapen. Ja, ni vaknar till liv. Trevligt. Hej. Det var många som vaknar till liv här. Det ser ut att vara en kyrka här. Säger du då? Ser att det är skelett där ute. Vi kollar skeletten först. Blood grease. Okej. Gilded iron shield. Okej. Kyrka brukar vara sparplats, det är det vi ser. The mausoleum prowls cradling the soulless demigod. Sacred tear. Ska vi uppgradera lite grejer då? Först gör vi så här. Vi åker dit. För här finns det en ställe. Vänta, vi åker dit.
Round Table Hall. Se om vi träffar på någon mer människa. Ah, well then. Would... Incantation. Här, Urgent Heal. Heal, så inte. Cure Poison. Det var den vi köpte då, Flame Sling. Den har jag använt väldigt mycket, den är riktigt bra. Catch Flame. Momentarily sparks flame from hand. Can be cast without delay after performing another action. Det låter bra, att man kan typ slåss och sen bara puff. Då behöver vi ha mer slots här plötsligt. Sluts. Memory slots. Har vi tre memory slots? Det är nice. Undrar vad hur jag har gjort för att få det. May the goal. Mm-hmm. Door is still shut. Hon står här. Undrar om hon säger någonting. A pleasure to see you, thank goodness. I'm still looking for my own. It's not easy. Vänta, nu fick vi ju options här. You're telling me I possess some kind of gift. I don't believe you. But if I do have this talent, and goodness knows it would be my first. I suppose I should try to hone it, shouldn't I? I'll ask Master Hugh to teach me. Certainly he does appear intimidating and holds no love for us tarnished. But I know he's trapped here at the Round Table Hold. Mm-hmm. So I can tell. He's a gentle soul underneath it all. I do. I suppose I should try to hone it. I'll ask Master Hugh to teach me. Okay. Som här, nu är det en questline vi kör. If I do, I suppose I should try to hone. Vad säger du då? She's a servant to my house. She's been my companion since. I've lost count of the number of times I've had to find her like this. Honestly, she's such a little tomboy. Här har inte varit någonting. Här ser vi att det är ju någon boss här inne, eller fight, eftersom det är folk som har typ dött. Rätt intressant eftersom... Be sure to tell me if she's a servant to my house. She's been my... I've lost count of it. Honestly, she's such a little tom. Här har du öppnat sig. Den var inte öppen förut, va? Do you need? I have little time to spare. Oh, are you aggrieved at the notion you are but a visitant here? Then you would do well to remember the first words of grace given to you. Mm-hmm. Stand before the Elden Ring and become the Elden Lord. If those words held any meaning to you, follow the guidance of grace. Putta lite. Börja gå på toa också, känner jag. And claim for yourself a great room. Har du sagt där? Do so, and the doors to the round tables in the chamber will open. Mm-hmm. And you will receive the wisdom of the two fingers. The wisdom of the two fingers. As a true member, I have high hopes. I'm sickened. Okej, jag kommer inte ihåg att det här delen var öppet. För här nere satt ju två... Jag satt två. De sitter där. Vad var det de ville ha? Okej, okay, blue cipher ring. Answer request for summoning hunters. Men där har vi... Det köpte vi den, tror jag. Här har vi memories of increase. Memory sluts! Ah! Den användes på en gång. Ah! Där är ju, den är ju rätt nice ändå. För då kan vi ha mer spells med oss på en gång utan att behöva typ levela upp. Jag funderar på att köpa den. Här har vi då... Den köpte vi. Impstat, just tre styckna. Vi kan avvakta med det. Vi har ju finger seals. Battle ox. Jag brukar gilla yxor i spel överlag. Jag kan kolla scaling här. DD. ESC. Repair. Nej. Longsword. Funderar på om jag måste... Vi borde hitta någon yxa någonstans. Det känns ju dumt att köpa en vanlig yxa.
curved svärd. Ja, men vi köper den där. Då har vi 4 memory slots. Och när vi restar då kan vi lägga till mer magi. Och här satt en brud. I am pleased. Would you like me to hold? The blessing is still a would you like to be held? Ah, fan. Now, come. Hon får tafsa lite på mig. Vi lägger, vad gjorde vi? La huvudet vid skrevet eller vad gjorde vi? Bröstkorgen? Där. Mm. You are so very well. Jag har ingen aning om vad det där. Fia, deathbed companion. I was known as a deathbed companion. Mm-hmm. Where I come from, after I received the warmth and lively vigor from a number of champions, I lay with the remains of an exalted noble. To grant him another chance at life. To do so is the purpose of my being. But before I could bear the noble into new life, I was awakened by the guidance of grace and chased from my birthplace. Pray, be kind. Despite all that, I still wish to be a deathbed companion. So please, let me hold you like this, as often as it takes. Then good day to you, my dear. Good day to you. Okej, tack. Då pratar du. Vi kom ju hit för att prata med dig. Well, I took you for dinner. No matter, it's all the same. Out your arms, then. Ska vi se. Vad är Ashes of War då? Ja, just det. Det är om man vill ha någon special skills på vapnet. Holy! Lägger vi, vänta, nu ska vi se. Vi lägger alltså på 104 holy damage på vapnet då. Plus våra fysisk damage. Okej, okay, bra. Då scalar den inte lika bra med strength längre. Vi uppgraderar den ändå. Två steg i alla fall, så vi får starkare vapen. Vi måste pröva det där sen. Och här nere fanns det... Den var ju stängd och sen var vi hittade ju sån här, så vi använde dem. Vi har inte hittat dem någon annanstans. Ching. För här fanns det en kista. Och gav mig en crossbow och bolts. Jag för mig vi hittat en till. Nej, vi hade visst inte. Vi hade bara hittat den. Åh, det är en kista där inne. Men vi rundar av det här nu. Så nu behöver jag verkligen gå på toa. Jag säger tack för alla som har tittat. Det är inte så många kvar här nu. Så syns vi framöver. Så får vi testa mitt holy sword nästa gång. Om det inte funkar så får vi komma hit och ta bort det igen. Men vi ska imorgon göra klart den här delen av kartan. Sen kör vi nog det här slottet. Det blir en lång bajspaus tills imorgon, ja. Sen kör vi det slottet då. Vi ska försöka döda bossen, göra den grottan där. Nu när vi har fått starkare vapen, då kanske det är värt att köra den grottan och testa på någon utav de här också. Grejerna. Vi får se. Det finns så mycket kvar att göra i det här spelet. Fruktansvärt. Så jag säger tack allesammans, Bjarke. Simma långt så syns vi... Simma långt. Simma lugnt så syns vi och hörs. Wow, fantastiskt allesammans. Cheerio. Game on, man. Game on.